Hejsan, mitt namn är Jonathan Lundqvist och ni känner mig kanske bäst från Lundqvist dokument och försvarstwitter. Idag så kommer jag och några av de andra personerna från försvarstwitter att ha en liten skjuttävling där vi alla har lagt lite i potten till olika välgörande ändamål i Ukraina. Deltagarna i tävlingen kommer att få skjuta ett program framtaget av Jonathan för nybörjare. Det innehåller 6 stycken serier där man skjuter 5 skott vardera. Programmet har en maxpoäng på 300 poäng. Alla deltagare i tävlingen använder samma pistol, ett så kallat A-vapen, en Heckler & Koch P30L. Jag har valt idag att tävla för Okänd soldat, därför att Okänd soldat och hans organisation sysslar med att utbilda inom sjukvård, vilket är extremt viktigt både för de civila och för de militära förluster som sker i Ukraina på grund av Rysslands aggression. Ja, hej, jag heter Thomas. För länge sedan sköt jag massvis med pistol, men det var länge sedan. Så vi får se hur det här går. Jag skjuter för blågula bilen, därför att jag är både där för dem. Och då blir ju fan tvungen att skicka pengarna till dem. Så det är så. Hej, Steiner heter jag och ni känner mig kanske som SQL Steiner på Twitter. Jag är här idag för att Jonathan tvingar mig att tävla i skytte, vilket jag är jättedålig på. Men det ska bli roligt ändå. Jag hoppas att jag vinner, för i så fall går pengarna som vi samlar in till vita bussarna. De hjälper till att transportera flyktingar från Ukraina till Norge via Sverige. Och det är någonting som ligger mig extra varmt om hjärtat. Både för att det är viktigt det som, på grund av det som händer i Ukraina nu, men också finns det historiska kopplingar till den verksamheten som pågick mellan Norge och Sverige under andra världskriget. Lycka till mig. Hej, det är jag som är författare Chris Berg och jag tävlar idag för Jonas Pickupper. Han köper in och rustar upp pickups som han sen fyller med saker som är bra att ha nere vid fronten i Ukraina, och så kör han ner och lämnar över till förbanden där. Och det är någonting jag tycker är värt att stötta, även om det finns många bra välgörenheter att, som han hade kunnat välja. Så ska vi köra i princip samma sak, fast vi ska stå på 5 meter, vi ska skjuta 5 skott, poängräkning i tavla, 2 händer, men den här gången ska vi göra det på tid, max 10 sekunder, alla skott som går av efter att vi har sagt stopptid, de kommer inte räknas, så vi lägger till lite tidspress på det hela. Eld! Eld och hör! Eld! Eld och hör! Nej, jag kan inte räkna baklänges som ni sviker. Nej, det är för dåligt att göra på det sättet också. Det är nya, va, om vi kör enligt som vi har gjort. 9, 15, 21, 27, 32. Ja, serie nummer 4. Här gör vi någonting lite annorlunda. Mellanavstånd, fortfarande samma avstånd som vi sköt på förra serien. 5 skott som vanligt. Ni får varken fler eller mindre. Eller om ni inte vill ha mindre då, men... sen så 10 poäng per träff i målområde, vilket är den svarta delen av tavlan. Och om ni är ryssar, då skjuter ni i den vita delen. Det är no shoot. Så alla som skjuter i vita området får minus 5 poäng per träff. Men ni kan aldrig få mindre än 0 poäng. Så ni drar alltså inte ifrån några poäng om ni mot alla förmodan skulle få allting i vitt. Men det enda som räknas, det är träff i svart och träff i vitt.
Det finns inga andra poängvariabler på den här sektionen. Två handskepp i stödhand och ingen tidsräkning. Eldupphör! Propp och lägg vapen. Ja, då har vi alltså räknat poängen och personen som kom på fjärde plats har vi då placerat bakom kameran för enkelhetens skull. Och det var Steinar som kom på fjärde plats med 121 poäng. Respektabelt ändå med tanke på att maxträff var 300. Sen så har vi på tredje plats så har vi Chris med 156 poäng. Wait. Innan jag avslöjar vem som vann allting kan jag säga att tvåan fick 232 poäng. Vilket är 6 poäng som skiljer från vinnaren. Som fick 238 poäng. Allt det här baserar sig då på att Google Sheets har räknat. Rätt. Men vinnaren, det är jag själv. Vilket är lite antiklimax av att jag kan dessvärre inte räcka ut och gratulera Nisvik. Som under hela tävlingen, förutom på sista serien, låg före mig med tillräckligt mycket för att det skulle bli en mycket ärlig kamp av det hela. Så, potten är uppe i, jag ska faktiskt kolla det här för Swish, under det att vi har tävlat så har Swish-donationer kommit in hela tiden. Så i skrivande stund så är potten på 2000 kronor. Och det är lite imponerande med tanke på att vi som är här har bara bidragit med ungefär 1000 av de här pengarna. Så jag vill verkligen tacka alla som har tagit sig tiden att swisha in till det här lilla påhittet. Och se till att okänd soldat nu får 2000 kronor i donation från oss fyra och ni som har donerat. Ja, det är ju då lite arrogant att behöva vinna sin egen skyttetävling. Framförallt när man både stått för att ta fram skjutprogrammet och stått för inbjudan och tillhandahållit sitt eget vapen. Jag har haft en rejäl fördel i den här tävlingen. Därför var jag väldigt glad över att det blev så pass jämnt mellan mig och Thomas. Att Thomas faktiskt sköt så pass bra att det var bara sista delen som skilde. Men jag är ändå gladare över att jag kommer kunna få iväg pengar till okänd soldat. Framförallt efter att han orättvist blev avstängd från Swish av Swedbank. Och jag vill verkligen uppmuntra er som läser det här, eller ser det här, att
donera till dem den välgörenhet i Ukraina som ni tycker gör bäst jobb. Jag struntar i om det är civil återuppbyggnad, jag struntar i om det är militära eller om det är, frivilliga som gör ett bra jobb. Men de behöver vår hjälp och vi är i ett bra position att hjälpa. Om du inte vet vilka du vill donera till så kommer jag se till att det i kommentarerna och i beskrivningen till den här videon finns länkar till hur du kan ge till de fyra organisationer vi har valt ut. Tack så mycket!